Alltså jag var ju livrädd för andevärlden när jag var liten. Jag var ju skräckslagen liksom. Och sen när farmor kommer och vinkar så här på natten, jag visste hon var sjuk visserligen, hade ramlat i en trappa, så då kommer hon och vinkar på natten. Mormor hon död, samma gjorde mormor, hon kommer och vinka också. Det är bara de två andarna som har vinkat till mig, och det är de två andarna som har gjort varsel så sätt. Men du upplevde att du blev rädd och var rädd mycket då? Ja, jag var jätterädd när jag var liten. Jag ville aldrig vara ensam. Jag hade alltid lampan tänd. Mm. Långt, långt upp i åren. Nästan nu till också. Ja, du, jag tänkte säga det. Det har jag också fortfarande. Ja, jag har lampan, för när lampan är tänd så är jag tryggare på något sätt. Och det kommer mycket mindre andar. Jag har mer än en gång inte haft lampan tänd och varit på olika ställen. Och jag kan säga det som när jag var uppe i Leksand. Då var det ju på en gammal galjebacke bara någon 100 meter bort, det visste ju inte jag om. Och så säger han så, sov nu gott, och såg han så lite hånlogan lite grann när karen jag bodde hos. Och så gick han upp och la sig. På morgonen då, så klockan 3 på natten, jag ligger och sover, så bara öppnas dörren och så kommer in, jag kan säga så här, det är inte science fiction, men det, om det var en dröm, jag tror faktiskt det var en verklighet. För det är gud ja. Aldrig hört om. Men om 2 veckor så är den stora internationella, då jäklar. Är det? Du är med där då? Ja, absolut. Då har jag med mig en vit löpank och så har jag med mig kejsaranker. Och sen så har jag med australorp, en stor ras som värper rätt bra. Och sen så har jag 2 vithetter med mig, holländska vithetter dvärg. Så det ska ställas ut. Vi ser hur kärleken ser ut, en spådom 1 år framöver. Så har vi lite kärlek här.